Fabian Puregger i banan. Kollegan Beast stöttar vid sidan förstås. Ja, Mårten, vad säger du? Ja, wrestling är ingen jättesport i Sverige, men de här killarna är starka och tekniska. Inte den optimala ninja-vikten, men det här kommer bli mycket intressant att se. Jag ska anti-jinxa där. Han är alldeles för tung för den här banan. 98 pannor, bara muskler. Ja, nej, men det är hur man hanterar den. Här håller han lite snett på den här. Det gäller ju att släppa den där också, annars blir det väldigt jobbigt. Det ser jag jobbigt. Han kommer att tappa. Han kommer att tappa. Fabian Puregger. Ingen moment. Han kommer att tappa. Han bara hänger. Nej, han når inte. Och jag som trodde att jag kunde anti-jinxa det här. Vi ville ju ha Fabian genom banan. Han är lite tyngre än de andra. Ja, men det kan gå. Men man måste ta sig förbi den här först. Ja, och det gjorde han dessvärre inte, Fabian.